Här står jag med en av morgondagens stora favoriter på 15 km klassiskt. I alla fall enligt Daniel Rickardsson. Hur uppfattar du favorittipset från din lagkamrat? Ja, att man får något från Daniel och att han tippar den som segare tar endast att han menar att han själv är i bra form och att han kan mörka sin boll och ta fram mig som favorit. Så att, jag tror Daniel blir grymt farlig imorgon. Ja, men seriöst, då var det hemma i Gällivare, de mottagit pris som årets idrottsman och fått fram guldet. Var det starkare på något vis? Absolut, det var en väldigt stor ära och det är jag väldigt glad för att värma den. Det är tankarna för kommande tävlingar förstås. Och har du ställt priserna hemma i Gällivare? Just nu har de ju hamnat i bokhyllan bredvid alla andra utmärkelser man har fått genom åren. Imorgon är en massa gamla gubbar som är med och åker också. Som vi får tävla mot. Oddun Hjelmeset 37, Mattias Fredriksson 38, Verpalo 39 och veteranen Södergren. Vem av dem tror du blir starkast? Oj, ja... Jag tror ju att Anders ligger väldigt bra till och skulle jag säga något annat i och med att det är han som filmar just nu så bra Helen, rätt svar. Men visst, jag tror att som du säger, man ska lyfta ett varningens finger för den äldre generationen. Nu är vi stora för att titta på lagledartävlingen här, den traditionella, stort publikstöd. Men det är inga tjejer med att åka i de här lagen, vad tror du det beror på? Ja, jag vet faktiskt inte. Det är i alla fall inte för att vi är sämre. Och det kommer Anna Haag som kanske är en aspirant att vara med nästa år. Vem vet? Jag tror det beror på att inte Nordvall är med. Ja. Då kommer inte tjejerna heller. Nej, och det är ofta så. Du lockar ju till dig tjejerna liksom. Tror du att det är de svenska eller de norska tjejerna som är elitaktiva som skulle stå och heja då? Ja, definitivt de norska tror jag. Du är ju nästan halvt norrman ibland, tänker man. Så gott du pratar om Norge. Och jag tror att du är alltså, så himla populär där, så att du har många fans där. Vilken norsk tjej tror jag har som favorit då imorgon på 10 km klassiskt? Steira. Rätt svar. Var inga bra odds på det, eller blir det inte vik? Ja, men nu tror jag vi måste byta här. Blir det för lång intervju och den börjar spåra. Vi återkommer imorgon kväll.